Vi fortsätter. Grafen visar hur temperaturen ändras. Hur stor är temperaturändringen under den första minuten? Så tittar vi igen. Den här. Första minuten där. Okej. Okay. Och då tittar vi förändringen. Då är det. Den har minskat med. En grad. En grad där. Nej, inte procent. En grad Celsius. Angelinjens k-värde i grader per minut. Så har vi k är lika med negativ 1 grader Celsius per minut. Kanske jag skulle skriva minskar med en grad.